Today is going to be a bit different. You might need to switch on the subtitles because this video will be in Swedish. Efter introt. En del av er har hört av er till mig och bett mig göra en video på svenska om lite mer de svenska förhållandena. Och framförallt, vad kostar det på elräkningen att köra en elbil? Och vilken elbil ska jag välja? Och därför så tänkte jag, vi kör den här videon. Och vi börjar med, vad ska jag tänka på vad det gäller kostnaderna? Det jag ganska ofta hör är att, men du, är det inte som så att du får en ganska hög elräkning? Och jag säger att ja visst, den blir något högre. Men det är också som så att jag inte får någon räkning från Prim eller Circle K eller någon annan av bensinbolagen som jag nyttjade tidigare. Och om man tittar lite grann på vad kostnaderna är så är det betydligt lägre kostnader i drivmedel. Om vi tar som en fråga jag fått då, vad kostar elen egentligen? Och man kan bryta ner det där i 3 delar. Det ena är abonnemangskostnaden baserat på vilken storlek på huvudsäkring du har. Sedan så tar ofta nätägaren ut en överföringsavgift per kilowattimme. Och sen uppe på det så tar den som levererar själva elen som du köper elen utav tar också en avgift per kilowattimme. Nu finns det vissa utav nätägarna som tar en fast avgift oavsett hur mycket el de överför. Men det får man kolla lite grann på sitt eget nätbolag vad det är som gäller just för dig. I mitt fall har jag inte behövt ändra huvudsäkring, vilket innebär att jag har samma abonnemangskostnad nu som jag hade innan jag skaffade elbil. Det är ingen skillnad. Idag har jag 25 amperes huvudsäkring. Och jag tror att mycket beror på att det är lite mycket kanske med 25 ampere för den anläggning som jag har haft. Eftersom huset har tilläggsisolerat, maskinerna inne har blivit mycket mer effektiva och så vidare. Så om jag tittar lite grann rent pengamässigt vad det kostar så tar nätägaren ungefär 21 öre per kilowattimme i överföringsavgift. Sen tar elleverantören ungefär 78 öre i avgift på själva elen per kilowattimme. Så det blir strax under kronan, 99 öre. Bilen drar ungefär 2 kilowattimmar per mil. Självklart beroende på hur man kör, men ungefär. Och räknar vi då på att elkostnaden är 1 krona per kilowattimme, ja då blir det 2 kronor per mil som det kostar att köra i bränslekostnad. Och en annan fråga då som har med detta att göra är, ja men hur lång tid tar det att ladda då? Ja, och det beror ju lite grann på hur långt man kör såklart. Själv kör jag 3 500 mil om året och det blir ett genomsnitt på knappt 10 mil per dag. I mitt fall så kan jag ladda med 3 faser och jag laddar med 12 ampere på 3 faser. Det innebär att det tar inte mer än ungefär i genomsnitt 2,5 timme per natt och så är bilen laddad. Det innebär egentligen att jag skulle inte behöva ladda med så hög strömstyrka. Jag skulle kunna dra ner ytterligare. Säg att jag drar ner till 6 ampere 3 faser. Ja, då tar det 4,5 timme drygt, 4,5-5 timmar. Och om jag drar ner till att jag bara kanske har en fas. Det finns ju väldigt många elbilar, skulle vi säga de flesta elbilar förutom Tesla, har bara enfasladdare idag. Ja, då kanske det är som så att man har en 10 amperes säkring på en fas. Och då tar det någonstans mellan 8,5 och 9 timmar på natten för att ladda upp den mängd som man har gjort av med på dagen. Och sen ska man ju också tänka på att ja, vissa dagar kanske jag kör lite mer. Då behöver den ladda lite längre. Jag kanske inte hade hunnit ladda så mycket om jag har en sån liten säkring. Men nästa dag kanske man inte kör lika långt. Och den behöver ju inte vara fulladdad bara för att man ska iväg dagen efter. Det är lite grann vilka behov har just du. Och hur kommer du använda din bil? Och då kommer vi lite grann in på det här med hur man ska koppla in bilen till nätet. Och jag rekommenderar varmt att man skaffar en laddbox. Och det är många fördelar med det, men framförallt för att undvika att man får brand. Det har ju varit en del rubriker i tidningarna där det har låtit på rubriken som att
Huset brann ner för att bilen började brinna. Men i själva verket så är det som så att ett vägguttag är inte gjort för att plocka ut hög strömstyrka under lång tid varje dag. Och efterhand så blir det här slitet, det blir varmt och det kan fatta eld. Med en laddbox eliminerar man det helt och hållet. Det är dessutom som så att det blir väldigt smidigt. För att har du en laddbox så tar du din kabel från laddboxen, kopplar in i bilen och sen så lämnar du. Och när du kommer dagen efter så tar du, kopplar ur bilen och kopplar in i laddboxen. Du behöver inte plocka ut någon kabel från bilen och plugga in i något vägguttag och så vidare. Det är något som jag förklarar i en av mina andra videos, så jag länkar till den här, kika gärna. Det man också ska tänka på när man installerar en laddbox, det är att det ska vara en elektriker som gör arbetet. Från mitten 2017 är dessutom lagkrav på att man ska ha en jordfelsbrytare av typen B för att det ska vara en godkänd installation. Jag har hört att det är en väldigt hög spridning på vad en sån här jordfelsbrytare kostar. Jag har sett siffror allt ifrån 2 500 kronor till 10 000 kronor. Så kolla med din elektriker vad de ska ha. En annan fråga som jag ofta får är, men vilken bil ska jag köpa då? Ja, idag finns det väldigt många bilar att välja på. Och man behöver lite grann titta på hur ser körmönstret ut och hur ska jag använda bilen? Många som jag har pratat med, de säger att men jag skulle vilja ha en elbil som andra bil. Men när de har haft den ett tag så inser de att det blir faktiskt en första bil. För 99 fall av 100 så tar de den bilen som var tänkt som en andra bil. För det är väldigt billigt att köra. Det är väldigt smidigt. Och på vintern så är bilen varm när du går ut till den. Du behöver inte skrapa rutor och så vidare. Så det är väldigt lätt att den där andra bilen blir en första bil. Och är det som så att man bara ska åka till och från jobbet, man har en väldigt bestämt körmönster. Det kanske är som så att man ska titta på en begagnad elbil. Det finns ändå en uppsjö med begagnade elbilar idag. Tittar man på nya bilar, ja då har du, förutom Tesla som jag själv kör, så har du från Hyundai, du har från Kia, du har från Nissan med sin Leaf som var bland de första på marknaden. Det jag tycker man ska fundera på där också, det är ska jag åka långt och ofta åka långt. Om man väljer en bil från någon annan tillverkare än Tesla, då är man förvisad till de laddplatser som finns offentligt från tredjepartsleverantörer. Och det kan vara lite tjorvigare för att man behöver planera lite mer. Det kan vara som så att det är lite upptaget där man hade tänkt ladda eller att en laddare är trasig. Och det är någonting som jag tycker man ska ta i beaktande när man väljer elbil. Framförallt om man funderar på en Tesla, till exempel Tesla Model 3 som kommer att vara den med lägst pris i Sverige. Och om man går i de tankarna så överväg om ni ska åka långt. För Tesla har tagit ett helhetsgrepp vad det gäller just bil och laddning. Det finns ett heltäckande laddningsnätverk som byggs ut hela tiden över Europa. Och detta är också integrerat i bilen. Så att när du matar in en destination så får du direkt upp var någonstans du behöver stanna och ladda. Du får dessutom upp, om du till exempel ska åka någonstans och sova på hotell, så får du dessutom upp alla så kallade destinationsladdare i din navigering. Så att du kan se att okej, det här hotellet har en destinationsladdare, det vill säga där kan jag ladda min bil. Det är någonting som saknas i de andra bilarna. Så det är någonting man behöver också fundera på. Och är det som så att du är intresserad av en Tesla så kan du få upp till 9 månaders gratis laddning i Teslas Supercharge-nätverk. Och det är bara att använda min referenslänk som jag skriver om i min beskrivning. Och på det sättet så får du upp till 9 månader. Och det funkar som så att man får alltid 6 månader. Om man inte har provkört hos Tesla, då får man 3 månader till. Men om vi går tillbaka till de andra bilarna, vi säger att jag ska inte göra så mycket långresor. Och jag kommer klara mig jättebra med en Kia som har en räckvidd på 40 mil. Ja, då har du de här kompaktsuvarna från till exempel Kia och Hyundai som kommer nu under våren 2019. Du kommer även bilar från Audi och från Jaguar har sin I-Pace. Men
de börjar lite mer prismässigt hamna i Tesla-territoriet. Och där säger jag direkt att oavsett vad man tycker om bilarna så är laddningsnätverket överlägset på Tesla. En annan sak man ska titta på det är, finns det möjlighet att få det här som en tjänstebil eller personalbil? Även om du väljer att ta alla kostnader själv i form av ett löneavdrag så blir totalkostnaden för dig lägre. Så det är också kanske någonting att fundera på om det går att få det via arbetsgivaren. Prata med din arbetsgivare om den möjligheten finns. De brukar vara ganska så mergörliga om det är en privat aktör eftersom de inte har någon risk egentligen i detta. Det var allt för idag. Prenumerera jättegärna på min kanal och tryck på den där lilla ringklockan så att du får en notifiering när jag postar en ny video. Kommentera jättegärna. Vad tyckte ni om att det var på svenska? Vill ni ha fler videos på svenska? Är det några ämnen som ni vill att jag tar upp? Kör försiktigt så syns vi snart igen. Ha det bra!